Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter fjädrar Volkswagen Golf 3 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Ta bort de främre hjulen. Använd hylsa nummer 10. Skruva loss bromsslangens fästelement från stötdämparen. Använd hylsa nummer 18 och ringnyckeln nummer 18. Skruva loss muten och avlägsna stötdämparens nedre fästbult. Använd hylsa nummer 22. Skruva loss fjäderbenets övre fästen. Avlägsna fjäderbenet. Justera fjäderbenet med hjälp av ett fjäderkomprimeringsverktyg. Använd hylsa nummer 21. Skruva loss toppsäten från stötdämparens montering. Avlägsna övre anordningen, stödlagret och övre fjäderskål. Avlägsna fjädern. Installera fjädern. Installera fjäderns toppanordning och övre plats, brickan samt fjäderbenets toppanordning.
Sätt tillbaka stötdämparen i hjulhuset och säkra den. Använd hylsa nummer 21. Dra åt stötdämparens övre fästen. Använd hylsa nummer 18 och ringnyckeln nummer 18. Dra åt fästmyttern som kopplar samman fjäderbenet med styrspindeln. Använd hylsa nummer 10. Dra åt bromsslangens fästelement på stötdämparen. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.